Varmt välkomna allesammans till en sprillans ny video. Idag så ska jag avslöja vad är sanningen bakom marknadsföringen på sociala medier och liknande. Jag hoppas ni kommer gilla dagens video. Men innan vi drar igång så är det dags för en dagens shoutout. Idag går den till TN008. Och vill du hamna här på dagens shoutout, kommentera nere i kommentarsfältet. Men innan vi drar igång med dagens video så vill jag även påminna om att nu under december månad så pågår det faktiskt en ny tävling varje vecka på min Instagram. Du har möjlighet att vinna fina julklappar. Och just nu så är det den här bilden som du ska söka på i mitt flöde. Och jag heter Lin Le. Så missa nu inte chansen att hålla er uppdaterade om nya tävlingar varje vecka. Men med det sagt, hur tycker jag att vi kör igång dagens video på en gång. Har ni någon gång funderat på hur i hela friden kan läskdryck se så kolsyrad ut? För att när jag häller upp, ärligt talat, en cola i ett glas, det blir inte så mycket bubblor, det kan det ju bli om man liksom skakar den. Men alltså det ser på något sätt liksom extremt ut på bilderna i olika läskdrycksföretagsreklamer. Och nu ska ni få se en bild här. Den här kolan ser ju väldigt bubblig ut. Och alltså vad är anledningen till detta? Jo, tabletter. Det finns brustabletter. Alltså det är typ olika mediciner. Det är inte tänkt att de ska dricka det här efteråt, utan det är bara tanken att det ska bli en cool bild. Så att då lägger de ner alltså brustablett i drycken för att det ska bubbla, för att då bubblar det rejält. Så att alltså sanningen bakom den här bilden är då att ja, det är helt enkelt bara lite tabletter i för att få den perfekta bilden. Alltså hur sugen blir man inte när man ser alltså färskt, nybakat bröd på olika reklamer? Det ser sinnessjukt perfekt ut, för ärligt talat, blir det verkligen så perfekt? Nej. Det de tar till för att få fram den här gyllenbruna färgen på alltså bakverk och liknande, det är, alltså det är helt makalöst, det hade jag ingen aning om. Det är nämligen skokräm. Alltså de krämar på. Alltså de smetar på skokräm på, som den här bilden då, brödbullar, för att få den perfekta gyllenbruna färgen. För att det finns inget perfekt i den här världen, utan allt blir lite, ja, sådär. Så att för att få till det helt perfekta, alltså nybakta brödet, så krävs det skokräm. Det tippade inte jag på. Det hade ingen aning om att de tog till. Men så är det med den sanningen. Ni kanske har funderat någon gång när alltså glassreklamen görs, när de ska ta bild på den perfekta glassen. Hur är det möjligt? Alltså då, jag menar, alla vet väl att för att ta en bild, det krävs inte en bild, utan det krävs flera, många bilder. Kanske speciellt om det är en gäng som ska ta en bild och liksom skratta och äta glass. Alltså glassen smälter ju. Men vet ni vad lösningen är? Alltså sanningen bakom de här glassbilderna är att de använder inte glass. Det är inte glass överhuvudtaget, utan vet ni vad det är? Titta på den här bilden. Har ni fått ett hum om vad det kan vara? Jajamän, det är potatismos. Alltså potatismos är det ju perfekta. Tänk dig, för det första kan man färga det, för det andra, så när man mosar det rejält, det blir ju typ som glass i konsistensen. Och dessutom droppar det inte, och det blir liksom inte dåligt, eller det smälter inte. Så potatismos är hemligheten. Så när ni ligger i soffan och blir så sugna på en glass i en glassreklam, så kan ni tänka på det, att det där är bara potatismos. Man kan generellt fundera på hur, alltså ser maten så perfekt ut? Alltså det osar riktigt ur maten på bilderna. Och jag har sett lite olika varianter på hur de gör för att få fram den här röken. För att det är ju sällan liksom maten som osar så mycket och man blir liksom så sugen. Det är ju sällan så. På den här bilden som vi ska se nu, det är typ en bakad potatis, eller är det en brödbit? I alla fall, så tricket för att få den här röken, eller den, det ska se ut som värme, att det luktar gott alltid, man ska liksom bli frestad. Knepet är ju då att de har lagt en kokandes bomullstuss bak i maträtten. På så sätt så stiger det upp rök, alltså rök är väl fel ord, men liksom os. Och på så sätt så ser maten fräsch och helt nygjord ut. Och det är säkert man fake potatis eller fake bröd också. Men det är i alla fall det de använder för att få fram det här oset, helt enkelt, på vissa. På andra bilder, när det kommer till sådana här matos,
som till exempel den här bilden. Alltså det ser ju ärligt, man ser ju att oset kommer bakifrån. Det finns säkert folk som sitter och redigerar, och jag menar i dagens samhälle så kan man väl redigera det mesta för att få en perfekt bild. Men det kan även, som till exempel med den här bilden, kan de stå med en steamer underifrån. För en steamer, ni vet, en sån som man liksom stryker kläder med, så får bort skrynkliga veck och sånt. En sån steamer kommer det ut massa ånga, och då sätter de den underifrån, och då ångar det liksom upp, och det gör en illusion att det är maten som ångar och doftar så gott, och att den här måltiden är oemotståndlig. Något som är, alltså på bild så frestande, det är ju grillat. Alltså grillad mat, det är verkligen där. Man känner nästan hur saften bara, ja, kommer ut i munnen, för att det ser så gott ut. Men anledningen till varför det ser så gott ut på reklamen är inte för att det är bara perfekt grillat, utan det trixen de använder för att få till den perfekta lite brända ytan, det är även denna gång skokräm. Svart skokräm. Kolla på de här kycklingvingarna. Alltså det är så skokräm där. Hur sjukt är inte det? För att liksom, de kan säkert användas av annan svart färg och sånt, men var medvetna om att det ni ser på bild i marknadsföring, det är sällan, jag kan nästan säga nästan aldrig sant. Alltså på något sätt redigerat, eller det har tagits till olika tricks, men här har vi ett alternativ i alla fall, att de har använt sig av skokräm. Tänk er nu, ni sitter med en stor kladdkakebit som är varm. Vad passar inte bättre än ett kallt glas mjölk? Alltså reklamen på den här bilden, wow, man blir så sugen. Men vet ni vad? När man häller upp ett glas mjölk, det ser sällan så perfekt ut. Det bubblar och det ser kallt och gott och tjockt och perfekt ser det helt enkelt ut. Konsistensen ser perfekt ut. Men vet ni vad som är anledningen till det här? Speciellt de där bubblorna. De har blandat mjölk med såpvatten. Alltså såpa ger ju bubblor. Blandar man upp en liten skål med vatten och såpa och blandar i det i mjölken och sen häller upp det i glas, då kan ni själva tänka att det kommer bli massa bubblor i glaset. Och det är så de här bubblorna har skapats. Så det är ingen perfekt mjölk där ute, utan det här trixet görs för att få fram en perfekt bild som ska fresta just dig där ute för att köpa mer mjölk. Dricka mer mjölk. Alltså nästa punkt är typ nästan grotesk. Alltså många gånger, alltså även typ så på Instagram-flöden, när man ser perfekta pannkakor. Alltså allvarligt talat, när jag gör pannkakor, då blir det ingen perfekt hög och massa fallande bär och kokosflingor och så sås. Alltså nej, det ligger platt pannkaka på tallriken. Men reklamen är väldigt duktiga på att göra så att det ska se liksom frestande ut och super super gott. I alla fall, anledningen, alltså till att de här pannkakorna i den här reklamen ser så perfekta ut, det är inte för att det är pannkakssirup, vad heter det? Alltså sån här sirap, det är ingen pannkakssirap, utan här använder de motorolja. För att få den perfekta färgen på, alltså, sirapen, så använder de motorolja. Hur äckligt är inte det? Man tänker ju ändå såhär, ja, fast det har ju ändå ingen logik. Det ska ju ändå inte ätas, det ska ju bara tas en bild så att det ser perfekt ut. Men man tänker såhär, men det måste ändå vara något ätbart, även fast det kanske inte är det och det. Så ja, motorolja. Vad var oddsen till det liksom? Alltså ser inte de här jordgubbarna helt perfekta ut? Alltså finns det verkligen såna knallröda jordgubbar? Det kanske det gör, men ni ska veta att marknadsföringsföretagen tar till knep. De använder nämligen ofta rött läppstift eller kanske en röd färg för att göra jordgubbarna ännu mer röda. Såklart så kanske de kan redigera upp färgen också i ett redigeringsprogram. Men tro nog för guds skull inte att det bara är helt naturliga jordgubbar som ligger där på bilden. Och vi har kommit till den sista punkten, och det är absolut chockerande. Alltså flingreklamer. Alltså nu tänker ni lite längre. När man lägger flingor i en skål med mjölk, alltså för det första så åker de ju, det blir liksom under ytan, de ligger ju inte på och flyter. Eller kanske vi säger, inte vad vet jag. I alla fall så blir det geggigt och kladdigt och fult och äckligt. Det blir inga perfekta bilder med flingreklamer och mjölk. Det kan man i alla fall konstatera. Men kolla på den här reklamen. Ser det inte perfekt ut? Alltså det kanske är yoghurt, det kanske är mjölk, vad vet jag. Men vad de har gjort här, alltså trixet, är att använda sig av vitt lim. Alltså fylla en skål, alltså man behöver inte fylla, men ni ser, de har ju lagt någon sorts plastfolie kanske innan de har fyllt
överlaget med lim. Och sen lagt på flingorna för att det ska se så perfekt ut som möjligt. Och perfekt det gör det. Alltså det ser verkligen perfekt ut. Men hur sjukt är inte det? Att det är lim där under. Det hade man ju aldrig trott om man inte hade vetat om de här sanningarna. Så nu har jag faktiskt delat med mig av en hel del sanningar som jag hoppas att ni gillade. Tusen tusen tack för att ni tittade på dagens video. Det var allt jag hade att bjuda på för idag. Glöm inte att tumma upp om ni gillar dagens video, om ni vill ha liknande. Ni kan kommentera, vill ni ha sanningar bakom bla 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 bla, filmer eller något annat. Sociala medier har ju gjort en sån tidigare. Kommentera vad ni vill se, så eran önskan är min lag. Tusen tack för att ni är världens bästa följare. Vi ses i en kommande video snart igen här på kanalen. Och glöm nu för guds skull inte vara med i december på Instagram. Nya tävlingar varje vecka. Valin Lea heter jag där. Ha det bäst, ta hand om er, så ses vi snart igen.